Som sagt var, nu ska vi prata om ungdomar. Jag ska kort säga vem jag är. Jag heter Anders Tengström, som sagt var, psykolog och forskare vid KI i Stockholm. Och anledningen till att jag står här idag då, det finns väl flera anledningar till det. En av dem är att jag har jobbat mycket med ungdomar och missbruksfrågor. Jag har varit bland annat anställd på Maria Ungdom i 10 år i Stockholm och jobbar med utvecklingsfrågor och forskning där. Och har väl under den processen lärt mig en del om ungdomar. Och de erfarenheterna som jag fick av det arbetet är väl det jag ska försöka sammanfatta idag. Och lite grann då forskningsmässigt hur vi ska tänka runt ungdomar och missbruksutveckling och vad vi kan göra åt det då. Jag har också varit med då i den grupp som för Socialstyrelsens räkning då har jobbat med att ta fram riktlinjer för behandling av ungdomar med missbruksproblem då. Och nu har jag hört en del tidigare om riktlinjerna. Jag kommer att säga några ord om riktlinjerna för ungdomar på slutet här. Föreläsningen kommer att handla om 2 perspektiv kan man säga. De går ihop. Men det jag ska försöka beskriva, som hela de här 1,5 timmarna går ut på, det är komplexiteten. Och vår benägenhet att förenkla och därför misslyckas. Så föreläsningen handlar egentligen mer om att visa på varför vi måste ju vara på alerten och tänka rätt när vi tänker runt ungdomar och deras utveckling generellt och inte minst när det gäller deras missbruksutveckling. Hur saker och ting går ihop. Så det blir ett pass eller en del som handlar om varför ungdomar utvecklar missbruk och varför det är så svårt att hjälpa dem. Och sen en senare del som mer fokuserar på samsjuklighet och varför det är en så viktig aspekt att beakta när det gäller ungdomar och deras utveckling rent generellt. Och nu fokuserar vi på missbruk, men det är en generell fråga egentligen. Så det är väl det jag ska handla om. Och det uppstår säkert frågor och synpunkter under resans gång här. Och feel free att vifta med handen så jag ser att ni vill säga någonting, så stannar jag också, får ni göra det. Och är det en fråga ska jag försöka besvara den, när någonting vill påstå så går det också jättebra. Så vi försöker hålla en öppen diskussion här även om det är lite stort och sådär. Det går naturligtvis också bra att spara frågorna till slutet, försöker vi ha en liten frågestund då om vi hinner med det. Okej, okay. Överlever ni? 1 timme och 25 minuter. Jag pratar fort då så att ni håller er vakna i alla fall. Bra. Där har vi den. Så första frågan vi måste besvara är: varför utvecklar en del ungdomar missbruk och beroende av alkohol och droger när de flesta lär sig konsumera alkohol på ett socialt acceptabelt sätt och på en nivå som inte ger påtagliga negativa konsekvenser då? Eller om man nu prövar droger, bara gör det några enstaka gånger utan att liksom ha någon intention att fortsätta med det. Varför är det så? Det måste ju bero på någonting. Det kan ju inte bara inträffa. Det beror på att de här ungdomarna då har fler riskfaktorer och färre skyddsfaktorer som samverkar till att öka en sannolikhet för någonting. Som då i samverkar förstås. Och att man då antingen väljer eller på olika sätt hamnar i ett utvecklingsspår som leder fram till exempel missbruk. Eller ett beroende i framtiden. Men det här är liksom den helt grundläggande föreställningen eller kunskapen om varför man börjar att felutveckla åt något håll. Det beror på omständigheter hos individen och runt individen. Ingenting annat. Inga andra saker. Så det på ett sätt är det väldigt enkelt. Ta reda på riska skyddsfaktorerna, se till att hantera dem, bli av med dem, så är det klart. Det är väldigt enkelt. Egentligen. Det är jättekomplext i verkligheten, men det kokar ner till de här aspekterna. Hur ska man se på risk- och skyddsfaktorer då? För det finns ju, man måste ju ha någon slags idé om vad det är för något. Och det här är min enkla definition. Det finns flera definitioner, men det här är
pragmatiskt sätt att försöka förstå vad risk- och skyddsfaktorer egentligen är för något. Grunden är att det är en grundläggande bestämning av hur risk- och skyddsfaktorer ska beskrivas, eller att de ska beskrivas, är att de är en uppsättning av individuella särdrag, personliga kvaliteter, erfarenheter, individuella omständigheter som man som människa bär med sig genom livet. Och alla de här aspekterna då som vi nämner här ökar eller minskar sannolikheter för någonting. Man blir ingenting på det sättet, utan man tenderar att göra vissa saker som driver iväg utvecklingen åt ett håll. Betydelsen av de här risk- och skyddsfaktorerna då, att de faktiskt påverkar hur vi ser på oss själva, hur och på vad vi tänker på, vad vi använder vår kognitiva energi till, vilka värderingar vi utvecklar över tid och attityder som man har till fenomen här runt på jorden. Och inte minst ett sätt att kommunicera sina attityder och föreställningar med omgivningen. Och på ett mer generellt plan hur man ser på andra människor, företeelser som inträffar runt omkring en och de händelser som man till vardags liksom råkar ut för och deltar i. Det är liksom det som risk- och skyddsfaktorer faktiskt påverkar. Så hela vår konceptuella varseblivning av oss själva och vår omvärld påverkas av risk- och skyddsfaktorer. Intressant. Vi återkommer till mera. Kontext då runt risk- och skyddsfaktorer. Individens risk- och skyddsfaktorer samspelar med risk- och skyddsfaktorer i individens omgivning, vilket vi har hört, förstår jag, Filip Lalande bland annat prata om. Hur gäng, hur samhällen, hur kulturer och sådär driver fram olika beteenden, både positiva och negativa. Så att det finns ju naturligtvis en kontextuell ram runt individen som också i stor utsträckning påverkar individens beteenden. En annan då mer problematisk sak när man jobbar med den här risk- och skyddsfaktorstänkandet, det är ju det att den individen som man så att säga, det är väldigt svårt för mig som individ att med egen introspektion fundera över varför jag gör sådana här, varför beter jag mig på det här sättet, varför drogar jag, varför är jag aggressiv, varför gör jag det eller det. Och det funderar vi ju alla över, såklart. Och vi är väldigt, och vi diskuterar med våra kompisar och vänner och familjer, men det är ganska svårt att få liksom korn på varför egentligen, hur mekanismerna ser ut, va. Det är svårt att liksom betrakta sig själv på det sättet, va. Och så har vi då en strulig tonåring, men då är det ju bara glöm det, eller hur? Ja, nu raljerar jag lite, men det är svårt även för den mest liksom emotionellt inkännande och tänkande person att se sig själva i spegeln på det sättet. Och det är ett problem naturligtvis. Det är därför vi måste hjälpa till. Hade det varit, kunde vi liksom se det själva och korrigera oss själva, då hade det inte varit något problem, va? Vi är ju beroende av feedback utifrån. Ja, okej. Okay. Så det här är den grundläggande bestämningen för hur vi kan se på risk- och skyddsfaktorer. Och det här tänket ska vi ta med oss nu på resten av resan här. Den här bilden då svarar på frågan, ja men vadå risk- och skyddsfaktorer, vad spelar det för roll? Har det någon praktisk betydelse med risk- och skyddsfaktorer? Ja, det har det faktiskt. Så här är ett exempel på det. Här ser vi då årskonsumtion av ren alkohol i elever årskurs 9. Det här kommer från något som heter Stockholmsenkäten, som är en enkät som går ut varannat år till 12 000 ungdomar i Stockholm. Och där frågar man bland annat då om alkoholkonsumtion uppenbarligen. Men man har också ett antal som man vet och kända risk- och skyddsfaktorer med i de här enkäterna. Om man då summerar de här, i det här fallet då, skyddsfaktorerna här och riskfaktorerna här, så ser man då beroende på hur mycket risk- och skyddsfaktorer man har så påverkar det konsumtionen. Så här nere ser vi då mycket skyddsfaktorer. Lite riskfaktorer, de konsumerar så där mycket ren alkohol per år. Och som en funktion av en försämring av skyddsfaktorer så ser vi att konsumtionen stiger vid samma nivå av riskfaktorer.
och vice versa då. Samma antal skyddsfaktorer men fler riskfaktorer för ökad konsumtionen. Och här ser vi då extremen här borta. Den gruppen som har väldigt lite skyddsfaktorer och mycket riskfaktorer som då har en betydligt högre konsumtion än de här va. Det här är den praktiska konsekvensen av risk- och skyddsfaktorer. Vi tar ett annat exempel. Exakt samma risk- och skyddsfaktorer, fast här i utfallet har man begått någon allvarligt brott under det senaste året. Med allvarligt brott menas då misshandel uppåt här. Ja, då ser vi då att ungdomar med väldigt få riskfaktorer och mycket skyddsfaktorer, ja, där var någon enstaka procent som har begått med dumheter av allvarligt slag det senaste året som själv rapporterar det här. Och vi ser väldigt tydligt hur vad som händer när vi lägger på riskfaktorer, då ökar andelen, och likaså när vi tar bort skyddsfaktorer så ökar andelen. Och där har vi nästan 40% som rapporterade i den så att säga högriskgruppen då. Och det här får vi tänka, det är en skolundersökning med allt brus som det innebär, elever som inte svarar ärligt, som hittar på både uppåt och neråt vad det gäller svar. Så trots allt brus så ser man sådana här tydliga mönster i då allmän befolkningen så att säga, när de själv rapporterar om sådana här saker. Så det här är på riktigt. Det är liksom ingenting som vi har hittat på bara för att det känns bra att prata om risk- och skyddsfaktorer. Och det är ingenting nytt heller. Men det jag kommer att hävda är att vi måste bli mer fokuserade på det vi kallar risk- och skyddsfaktorer utifrån bland annat de här aspekterna som vi ser här. Ja. Geografisk fördelning på de här 12,000 i Stockholm och var svars inlämnade svar skiljer dessa mellan olika områden? Nu har jag inte de siffrorna, men det är marginellt. Det är en väldigt hög svarsfrekvens i och med att det görs i skolan så att säga. Det är 90% plus. I genomsnitt, jag kommer inte ihåg, men det är mer än 90%. Ja, det är det. Ja, absolut. Nej, det är inte mycket bortfall. Det är de som är sjuka eller skolkar. Så värstingarna är ju inte med förstås. De är aldrig med i de här undersökningarna, för de är inte där i skolan. Men det gäller ju överallt så att säga. Även här nere i Malmö. Nästa intressanta fråga vi måste ställa oss. Det är, hur kommer det sig då att de här faktorerna, som vi kallar risk- och skyddsfaktorer, är så starka att de kan bringa människor i fördärvet. Trots alla ers försök, och även inklusive mitt, att försöka förhindra det. Hur kommer det sig att det går så dåligt för så många, trots att vi upptäcker dem relativt sett tidigt, när de börjar bete sig. Socialtjänsten reagerar, skolan reagerar kanske, barn- och psykiatrin kanske reagerar, eller någon annan verksamhet där man upptäcker de här ungdomarna. Och i bästa fall barnen då. Men hur kommer det sig att trots våra då gemensamma ansträngningar så har vi ett himla dåligt utfall? Väl, i alla fall bland den här högriskgruppen då. Väldigt få ungdomar som bara slutar dricka alkohol och bete sig och sköta sig i skolan och sånt där. Trots att vi liksom försöker. Och det kan jag visa jättemycket siffror och statistik på. Det kommer jag inte göra idag. Men det är ett faktum i alla fall. Vi är ganska dåliga. Om man nu ska liksom verkligen pinpointa. Vi är till och med rätt värdelösa på att hjälpa de här ungdomarna till att inte konsumera substanser, att inte begå brott, att inte, och framförallt då inte sköta sig i allmänhet, och säga att göra det de ska, gå i skolan, utbilda sig, forma nära funktionella relationer till andra människor och i den bästa världen skaffa sig ett jobb och leva som vi gör. Väldigt få gör det, tyvärr. Och det är inte vårt fel, men vi är inte särskilt duktiga. Hade vi varit ett privat företag så hade de flesta av oss fått sparken. Dålig liksom verkan. Frågan är, varför är det så här? Hur kommer det sig att vi inte lyckas trots våra gemensamma ansträngningar? Det handlar inte bara om att vi är dåliga på samverkan mellan olika huvudmän och sånt där, utan det finns någonting mer som påverkar det här. Och ett av svaren som vi måste beakta, det är hur vi utvecklas som människor. Och för att kunna förstå hur vi utvecklas som människor så måste vi börja våra gener.
Vi vet att missbruk och beroende har en stark genetisk komponent som ger sårbarheter. Vi vet till exempel då att tittar man i tvillingstudier där man kan separera ut då arv och miljö så att säga, lika gener, olika miljöer, så vet vi att ungefär 50% då när det gäller alkohol så kan man förklara med de genetiska komponenterna som finns hos individen som man har ärvt av sina föräldrar. Eller man har ärvt sårbarheter i alla fall. De andra 50% förklaras av miljön då. När det gäller narkotika är det något lägre som förklaras av generna. Men det vi också vet från senare forskning det är att även om vi har sårbarheter så är det fortfarande så att den uppväxt vi utsätts för som barn är det som avgör hur vi kommer att utvecklas. Generna kommer inte att styra oss. Jag föds med de här generna, då är det garanterat vänstersväng på mig. Och någon annan föds med en andra gener och då är det högersväng garanterat. Bara för att man föds med en uppsättning gener. Så är det verkligen inte. Gener är absolut inte determinerande på det sättet som vi förut trodde. När vi försökte leta missbruksgener och sånt här. Va? Någonting som skulle svara på varför du blev missbrukare och inte jag. Det vi vet idag när det gäller gener det är att de ger sårbarheter. Ja, sårbarheter tänker vi. För vad? Vad är en sårbarhet? En gen kan ju inte... Hur då sårbarheter? De ger sårbarheter för riskfaktorer och skyddsfaktorer. Eller ja, sårbarheter för riskfaktorer. Och också då möjligheten att utveckla skyddsfaktorer. Så till exempel kan man ha ett anlag för impulsivitet. Men generna determinerar inte till impulsivitet. Det ger en sårbarhet till impulsivitet. Sen, om det blir impulsivitet eller inte, kommer det att bestämmas av uppväxtmiljön. Så den senare forskningen som är up to date idag visar just på att gener har stor betydelse, men den sociala uppväxtmiljön, föräldrarnas förmåga att vara tillräckligt goda föräldrar och övrig uppväxtmiljö är det som avgör. Man kan se då högriskindivider i till exempel tvillingstudien med tillräckligt good enough parenting som man säger på engelska som faktiskt inte utvecklar några så att säga normbrytande beteenden, missbruk och så vidare. Trots att de egentligen har samma genetiska risker som de grupper av ungdomar som där man bedömer att deras föräldrar eller det föräldraskap de har blivit utsatta för inte good enough. Som faktiskt i sådana grupper så utvecklar nästan alla det genetiska arvet, det vill säga riskfaktorer som ökar risken för att man utvecklar antisocialitet, missbruk och så vidare, psykisk sjukdom och sånt. Medan i andra grupper där man faktiskt då kan visa på att uppväxtmiljön är bra så skyddar det otroligt mycket för de sårbarheter som finns genetiskt. Det här är intressant va? Och på ett sätt tar loopen tillbaks till uppväxtmiljön. Och för er som jobbar i socialtjänsten så ja, det är uppväxtmiljön och det är förbannade skyldighet att se till att alla ungdomar växer upp i en tillräckligt god uppväxtmiljö för det kommer att kontra alla genetiska sårbarheter som finns. Frågan är då hur den här mekanismen i praktiken går till. Ja, gener i samverkan med miljö utvecklar risk- och skyddsfaktorer som jag sagt som sedan ökar då sannolikheten för att vi hamnar i vissa utvecklingsspår. Och det här då beskrivs av det som kallas epigenetik. Det vill säga det som tittar på miljö, arvs, samverkan, hur det samverkar med varandra. Och jag ska berätta lite kort om vad vi vet så här långt när det gäller den här typen av forskning och de resultaten som finns. Så vad är epigenetik då? Epigenetiken egentligen kan man säga då stipulerar en sak till att börja med. De gener vi föds med, förut som jag sa så trodde vi ju att det är liksom livets lotteri. Man föds med en uppsättning gener och de får man dras med. De går inte att ändra på dem, de är fixa och färdiga. Och de kommer att determinera en till en viss utvecklingsväg och det finns liksom inte så mycket att göra åt det. Man är mina föräldrar missbrukare blir jag missbrukare ungefär. För jag har så mycket riskgener i mig. Men så är det inte.
Det generna gör, det vi föds med, så att säga, det är att ge oss en ram. Ingen av oss kan gå ut ur våra genetiska ramar i den meningen att jag kan inte utveckla förmågor som mina gener inte tillåter. Och det finns ju många exempel. Alla av oss skulle kanske vilja bli Einstein, men vår kognitiva kapacitet räcker inte till. För att det finns en genetisk ram som vi inte kan gå över. Ingen av oss kan heller springa maratonlopp på 2 timmar och 10 minuter. Därför att det är väldigt få som klarar av det. De allra flesta bor i några områden i Kenya eller Etiopien. För deras genetiska ramar ser annorlunda ut än vad våra gör när det gäller långdistanslöpning. Så det har vi att liksom leva med. Men inom ramen, inom de här genetiska ramarna, genetiska utvecklingsramen så att säga, så kan allt hända. Det är inget som är färdigt. Det stipulerar epigenetiken. Ingenting är färdigt. Du föds med olika ramar som sätter gränser. Men inom dem så är det fri utveckling. Och beroende på vad du utsätts för som under din uppväxt, så kommer genernas uttryck att förändras. Och vad innebär det här i praktiken då? Ja, gener är väldigt enkla historier. De kan antingen vara aktiva eller inaktiverade. Och det man vet det är att gener kan aktiveras eller deaktiveras som en konsekvens av det miljötryck organismen utsätts för. Så det gener gör, det är att uppfatta organismens så att säga, livsomständigheter och koda in det i genomet genom att då aktiveras eller deaktiveras i olika då genkluster och så att säga, kluster, ja, olika genkluster brukar man säga. Låter ju jätteskumt. Men där vi trodde då förut att generna var fixa och färdiga, så vet vi idag att det är precis tvärtom. Generna är de samma, men det genetiska uttrycket varierar som en konsekvens av individens livsomständigheter. Och det genomet gör, det är att försöka koda in det man utsätts för. Och varför gör man det för då? Ja, det finns ju en enkel anledning. Om vi tänker efter. Om så att säga, det kodas in i genomet, vad jag utsätts för, söka sannolikheten då för att få överlevnadschanser så att säga. För det finns så att säga inkodat i generna och också då kommer att föras vidare till nästa generation. Ja, det finns massa forskning på det här, framförallt på djurmodeller då, där man kan se sånt här. Man kan till exempel ge en gravid råttmamma olika mat. Och beroende på vilken mat man ger råttmamman så kommer råttbebisen att födas med olika färger på pälsen. Och det är inte för att generna ändras, utan genuttrycket ändras beroende då på den stimulans som den yttre miljön då i här form av mat och ger råttbebisen. Så epigenetik handlar väldigt mycket om hur gener anpassar sig till den omgivning som existerar runt organismen för att organismen ska kunna vara så effektiv i den livsmiljö man befinner sig i. Ja. När det handlar om gener, är det så att kan det förändras eller utvecklas det på ett sätt och sen är det så? Precis. Frågan var alltså om det här nu när det utvecklas klart och beroende på hur det har gått under uppväxten, om det är kört så att säga, sen, låt säga när man blir tonåring då. Alltså jag tänker rent genetiskt. Det finns ju massa saker att ta hänsyn till. Vi kommer till det. Absolut. Men det är jätteviktigt. Kan man förändra genomet, det gäller genomets uttryck i vuxen ålder? När det gäller barn vet vi att generna är otroligt plastiska. Men frågan är, funkar det även för vuxna? Vi ska säga några saker till. Och som är delvis svar på din fråga. Ja, vi vet då att under uppväxten så kommer genernas uttryck att förändras. Vi kan till exempel se då 6 månaders
sex månaders tvillingar som är enäggstvillingar, där genetiskt är de identiska, va? Helt genetiskt identiska. Men vi kan se på det genetiska uttrycket att det skiljer sig åt redan efter sex månader. Så att deras genetiska uttryck är inte lika, för de har alltså utsatts delvis för andra saker. Och varje organism reagerar på omgivningen på sitt sätt. Så det ser man, ser alltså tidigt skillnader även hos enäggstvillingar. Enäggstvillingar är inte särskilt lika. Ja, de är lika genetiskt sett på strukturnivå, men inte uttrycksnivå. Frågan är vad som händer sen då när man börjar utsätta organismen för substanser. Då pratar vi inte, nu pratar vi om substanser i generell mening, inte bara droger och alkohol och sånt där, utan alla typer av substanser, allt från mat och uppåt. Det som händer är att en ny epigenetisk utveckling sker. Hur de här substanserna, så att säga, vi tar kommer att påverka hjärnan, som i sin tur då påverkar hur vi upplever saker och hur vi hanterar saker. Och till exempel då, sån här sak som nikotin, vet vi ju att långvarig exponering för det, speciellt då om man börjar med det tidigt, sakta bygger om hjärnan för att kunna bättre hantera det faktum att man stoppar i sig det här. Du vill fråga något? Alltså, jag tänker på det här med generna. Alltså, min morfar var alkoholist. Ja. Min pappa var alkoholist. Jag blev alkoholist. Men kommer det, tyder det att mina barn, mina barnbarn, mina barnbarns barn i all framtid kommer att bära på de generna? Det beror på vad de späs ut med, så att säga. Okay. Det är ju... Det är en annan fråga, alltså det är precis det handlar om, va? För det finns andra mekanismer som man brukar, det finns inget bra svenskt ord för, men på engelska heter det assortative mating. Det vill säga att personer som har ett beteende, till exempel alkoholist, tenderar ju att skaffa barn med andra alkoholister eller missbrukare eller med psykiska problem och sånt där, va? Vilket naturligtvis då ger mer dåliga gener in till avkomman. Men lyckas man bryta det, så att man gifter sig eller skaffar barn med någon som inte är alkoholist eller inte har andra, så att säga, genrisker för de här sakerna i alla fall, så kommer det ju späs ut ganska snabbt. Ja, så det gäller att skaffa barn med rätt person, men det har ni ju fattat redan. Det tillhör den mänskliga allmänkunskapen. Men ja, så är det i alla fall. Men epigenetisk utveckling sker hela tiden, va? Beroende på vad vi utsätts för, även i vuxen ålder, som svar på din fråga. Ja, jag ska visa bevis på det alldeles strax. Det som är intressant om epigenetiska uttryck är att om vi inte ändrar någonting, va, utan vi fortsätter vårt beteende, va, och sen liksom gör vi ingenting nytt, så kommer det att kvarstå. Det genetiska uttrycket kvarstår, ett ögonblick bara, för att celler delar sig, va? Och varje cell för över den genetiska informationen, va, till nästa cell. Så att händer ingenting i övrigt i livet, så kommer det att se lika ut tills tiden tar slut, så att säga. Nu var det flera som räckte upp handen här. Jag har en fråga. Ja? Låt säga så här att jag får barn när jag är 25 år och jag mår jättebra under den tiden. Sen händer någonting i mitt liv. Jag är med en traumatisk upplevelse, jag får en typ av neuros eller jag får panikångest. Mm. Då har jag alltså mitt barn som jag blir pappa till senare i livet, helt annan genetisk uppsättning. Det genetiska uttrycket hos dig har ändrats, och det kommer att överföras till dina barn då, naturligtvis blandat med mammans gener då. Men så är det. Så att det är sämre att bli med barn ju äldre man. Det beror på om man utsätts för trauman eller inte. Du kan ju också ha gått från en väldigt dålig uppväxt själv till att ha liksom tillskansat en massa positiva färdigheter, riskskyddsfaktorer, blivit av med en del riskfaktorer. Då kommer ju det att kodas in genetiskt, och den avkomman då, sannolikheten är ju då högre att de inte får de här riskklustren av gener då, som är aktiverade på vissa sätt då. Eller deaktiverade på vissa sätt. Allt beror på, jag tänker, vilken uppväxt man har, vilket liv man har, hur ens barn ska må i framtiden. Ja. Så att det är väldigt viktigt att man själv också är positiv hela livet.
Ja, absolut. Det är jätteviktigt. Annars går det åt helvete. Absolut. Nej då, men självklart. Men det är alltså, man måste se att det är mycket mer dynamiskt än vi trodde, va? Och genomet, det försöker bara få oss att överleva, va? Det vi utsätts för. Det är genomets enda uppgift, är ju liksom att försöka föra information vidare till nästa generation, som ökar sannolikheten för överlevnad. Och därför kodas informationen som vi utsätts för in i generna. Och vi vet ju då att det är en oerhört lyckosam strategi. För minst 95% av alla människor som föds i vårt land i alla fall blir ju funktionsdugliga individer som kan prestera massor med saker. Ni alla här är ju det, bland annat. Som kan göra jättebra saker för både sig själva och andra människor, och föra människosläktet vidare och bygga bättre, lite bättre samhälle för varje generation, va? Så det är en oerhört effektiv mekanism. Sen slår den ju fel ibland då, eller slår fel. Den har ju en baksida då, när så att säga genomen inte är särskilt bra för individerna, eller utsätts för saker. Så blir det väldigt stark felutveckling som är svår att bryta, eftersom det man utsätts för kodas ner i generna. Det ni utsätts för är ju många gånger positivt. De flesta av oss har haft en bra, tillräckligt bra uppfostran och fått med en massa skyddsfaktorer och få riskfaktorer. De som fanns har liksom försvunnit, de har ingen större betydelse, va? Så det är jättebra. Det är en jättebra mekanism. Men ibland, de grupper vi jobbar med, så har den ju oftast gått åt andra hållet. Och svaret på frågan som vi börjar med, varför är det så svårt att hjälpa? Jo, därför att mycket är inkodat i våra gener, i genomet. Inte bara det faktum att det är inte bara beteenden som människor gör, super eller knarkar eller beter sig illa i skolan eller sådär. Det finns inkodat i generna i form av riskmekanismer. Så det blir dubbel belastning, va? Inte bara yttre beteenden utan också in i generna. Och det kommer att föras vidare om de skaffar barn. Så därför är det jätteviktigt att börja tidigt, att se till att det blir en så positiv utveckling som möjligt utifrån de förutsättningar som finns. Så kan då, vilket är den självklara frågan egentligen då, kan man förändra epigenetiska uttryck med hjälp av behandling? För det är det som vi ägnar oss åt. Vi försöker ju behandla människor så att de ska liksom bli bättre på något sätt då. Och det vet vi. Vi kan ju förändra beteenden med behandling. Men hur ser det ut på epigenetisk nivå? Händer någonting? För om det inte händer på epigenetisk nivå, att säga att generna kodar om, så kommer ju riskfaktorerna kvarstå, va? Vi vill ju att... Vi vet ju att om vi slutar med snus till exempel, så kommer hjärnan att byggas om igen. Utifrån att den här exponeringen inte finns längre. Frågan är det så med beteenden också? Det har varit en fråga som har debatterats länge. Här en studie som kom för bara 2 månader sedan, tror jag. Där man har då tittat just på det du frågar om, traumapatienter. Dels frågan då, kunde man relatera deras traumaupplevelse till DNA, hur så att säga, förstört DNA var, alltså generna. Och kunde man med psykoterapeutisk intervention få så att säga DNA att reparera sig. Det vill säga omforma det genetiska uttrycket. Och som då konklusionen antyder där då, så för första gången då, så har de kunnat visa på dels att det finns en koppling mellan så att säga traumatisk stress och DNA breakage, som då, eller graden av förstörelse av DNA, och att det faktiskt kunde förändras då på molekylär nivå då, och öka integrationen av DNA då, med hjälp av psykoterapeutiska interventioner. Och det här är grunden till, i framtiden kommer det handla väldigt mycket om det här, det vi gör på psykoterapeutisk nivå eller på interventionsnivå. Kan vi få ner det på DNA-nivån, så ökar sannolikheten för att vi hjälper individen på riktigt. Och, inte minst viktigt, vi ser till att det som du pratade om där, att det faktiskt inte förs vidare till nästa generation. Det var bara en stödfråga. Mm. Du jobbar med läkemedel
Gör du det? Nej, men när man gör det. Ja, ja, ja. Då förändrar man inte de här generna. Då får man fortsätta vara på samma sätt. Nej, du tillför en ny substans som förmodligen påverkar hjärnan på ett eller annat sätt. Som det liknar ju för sig heroin, så det är svårt att veta exakt vad... Yes. Man stoppar ju inte missbruk med det. Inte bara med det, så att säga. Sen får man tänka så här. Om du nu tar då de här medicinerna, men så börjar du göra massa andra saker med ditt liv. Till exempel skaffa ett jobb och kanske familj, eller du kanske träffar någon partner som du har en ömsesidig vettig relation med. Du börjar med fritidsaktiviteter och sådana saker. Det kommer också påverka hur genomet förändras, va? Inte bara medicinerna du tar. Missbruksgenen hålls ju vid liv. Ja, fast det finns ingen missbruksgen. Utan det finns en uppsättning av, så att säga, riskmekanismer i genomet som kan förändras med, så att säga, utifrån kommande impulser över tid. Till exempel ha ett jobb och sysselsättning, struktur, ramar, liksom det som vi håller, tråkiga som vi håller på med varje dag, va? Det kommer ju också förändra genomet. Inte bara det faktum att stoppa i det då substitutionsmediciner. Så att det går inte, allting är mycket mer komplext, va, än vad man hade hoppats. Så, va. Så det är inte så här, vi måste sätta ut mediciner för annars kan man aldrig förändra deras gener. Men det är inte sant, förmodligen. Det vet vi inte. Men om vi nu får anta på hur den här liksom resonemangen eller mekanismerna fungerar. Utan det är mer komplext. Det kanske man måste göra för att kunna göra det andra som också påverkar genomet. Spännande, va? Mycket mer komplext än ni hade hoppats på. Men så här ser det ut, va? Här är verkligheten. Det är det här vi har framför oss, va? När vi träffar våra här missbrukande ungdomarna som säger: fan jävla kärring, jag hatar dig, dra åt helvete. Ja, men liksom, ja, men hur ska vi hantera liksom frågan, va? Och då måste vi börja fundera på vad är, alltså det är de här sakerna som har drivit fram de här beteendena, va? Och frågan är, hur gör vi för att hjälpa till sig? Men det återkommer vi till, såklart. Det var det första lilla avsnittet som jag hade att prata om. Nu förstår ni varför man utvecklar sådana här problem och hur svårt det är att hjälpa dem. Det finns inkodade i genomet, va? Och svaret är bara se till att börja jobba så tidigt som möjligt med att hantera riskfaktorer. Det är det enda som kan hjälpa för att inte liksom hamna i de här utvecklingsvägarna och för att inte föra över till nästa generation. Då ska vi prata om nästa viktiga aspekt som ofta är inte bortglömd men som inte tas på det allvar det förtjänar, om man säger så. Det är samsjukligheten med hos ungdomar som har ett missbruk eller där man misstänker ett missbruk eller där det finns ett substansanvändande som är problematiskt på ett eller annat sätt, kallar det riskbruk eller whatever. Hur ser samsjukligheten ut där och hur ska vi förstå den? Så det är nästa lilla pass här. Om vi börjar med att ställa oss frågan då, hur många... Om vi tänker så, skolungdomar, hur många av dem som ni uppfattar, eller som man kan uppfatta, vem som helst, någon professionell eller föräldrar för den delen, lärare, om, av dem som man uppfattar har någon slags problematiskt beteende när det gäller substanser, då pratar vi inte om man har prövat några öl, utan, men när man uppfattar att det är mer än vad man kan tänka sig hitta i motsvarande grupp då, som ungdomen finns i. Det behöver inte vara missbruk eller beroende, men problem på något sätt, va? Hur många av dem, ungarna i skolan, har samtidigt en identifierbar, diagnostiserbar psykiatrisk störning, sjukdom, snedstreck sjukdom? Nu tänker ni en siffra, ni säger ingenting, ni tänker det nu. Om det är från 0 till 100%, och här kommer svaret. 60% av alla ungdomar som har substansproblem, missbruk eller beroende möter samtidigt kriterierna för minst en psykiatrisk störning. Fantastiskt. Vilken insikt. Så nästa gång ni träffar på en ungdom där man har missbruksproblem som är 15 år kanske, går i skolan. Nästa begåvade tanke som dyker upp i ert huvud är psykiatrisk störning. Bara genom att tänka tanken varje gång så har ni ju rätt oftare än fel, va?
statistiskt sett. Och då pratar vi om vanliga skolungdomar, vilka som helst som du råkar stötta på, grannungen eller vem som helst. Och de kliniska grupperna som ni jobbar med, det kan ni ju bara gissa då. Det kommer ni få reda på senare. Men så här ser det ut. Och det här, den där artikeln som ni ser, det är ju 12 år gammal nu. Det är en översiktsartikel som sammanfattar kunskap från många olika vetenskapliga artiklar. Vi ser egentligen ja, så det är liksom, det här är stabil sanning. Det vet vi ju inte. Det här är vanligast. Det här är ju då, det gör naturligtvis. Ja, det gör det ju såklart, såklart. Alla problem som man kan, eller alla psykiatriska störningar som man kan tänka sig finns hos en tonåring då. Absolut. Okej, okay, så är det sant. Det är bara att gilla läget, ja. Men alltså den siffran kan ju vara rätt så rätt. För om man tittar på Rädda Barnens senaste undersökning de gjorde i Umröst. Ja. Och där har de gjort över hela Sverige ju. Mm. Och där ligger ju, alltså, just när det handlar om de som gör i nian. Där är ju frågan bland annat om missbruk, ja, och samtrycket. Och den ligger nästan så högt fortfarande. Ja, det lär inte ha hänt någonting på de här 14 åren. Snart då tvärtom där och blir värre. Ja. Siffran är inte mycket, alltså den är inte lägre. Nej, men det här är den vetenskapliga kunskap vi kan luta oss mot. Det finns ingen anledning att betvivla den. Mm. Absolut inte. Utan det är inte bara en studie, det är många studier som är sammanfattade för att komma fram till den här siffran. Så det här är bara framför oss, det är bara att gilla läget. Det finns ett högt samband mellan missbruk och psykiatriskt dålig mående på olika sätt. Det är ju ingen nyhet, men här har ni den hårda kopplingen. Vad kommer först då? Är det missbruk eller är det att utvecklingen av substansproblem som leder fram då till dålig mående? Nu får ni tänka, det finns ju 50% chans här, får ni tänka vad det är. Jag vill inte säga det. Och sen här kommer svaret. I en överväldigande majoritet av fallen uppträder symptomen på det psykiatriska tillståndet långt före den första användandet av alkohol och droger. Barn psykiatriska tillstånd är de absolut viktigaste riskfaktorerna för att förstå varför vissa ungdomar, eller när de blir ungdomar, blir också missbrukare och beroende. Så barn psykiatriska tillstånd är en stark riskfaktor. En av de absolut starkaste för att förstå missbruksutveckling hos de här individerna som har det. I jämförelse med de som inte har det. Så barn psykiatriska tillstånd, ajabaja, stor risk för missbruksutveckling. Oavsett om du har ADHD, depression, ångesttillstånd, trots syndrom, whatever man nu har som unge. Va? Stor risk för missbruksutveckling. Måste tas på största allvar. Nu vill du fråga igen. Ja, hur stor skillnad, alltså, vad är skillnaden på en psykiatrisk störning och en social störning? Det vill säga en socialt... Där vi pratade om förra gången, när man har familj med missbrukande föräldrar, när man tar på sig vissa roller. Mm. Vad klassas som en psykiatrisk störning och vad klassas som en socialt beteende? Ja, jag förstår vad du menar. Alltså, de sociala beteendena, anpassningsbeteendena, de räknas ju inte in här. Utan det är ju... Varje diagnos har, jag menar till exempel, ta depression, vilket är ett sån här klassiskt tillstånd för oss tjejer, tonårstjejer, som en stark riskfaktor för missbruksutveckling. Om vi struntar i varför de blir deprimerade, för det kan ju finnas 1000 sociala anledningar till att man blir deprimerad. Men om vi bara tittar på liksom diagnoskriterierna, så uppfyller man kriterierna för depression, skitsamma varför, så är det en jätterisk att de också börjar använda alkohol framförallt då och fastnar i det. För det är en så otroligt bra medicin mot depressionen för initialt. Så måste man tänka. Så psykiatriska diagnoser tittar inte så mycket på varför, utan de bara konstaterar att så här ser det ut. Och det vet vi är prognostiskt mot någonting, i det här fallet om missbruksutveckling. Så om vi tänker så i det här fallet... För,
antidepressiva ett förskott istället för att framme ett missbruk? Nej. Nej, det är inte antidepressiva. Det är inte någon särskilt bra metod. Det skriver man ju väldigt sällan ut till, eller inte så ofta i alla fall, ut till ungdomar heller då. I mer allvarligare fall. Dessutom så vet vi också då när det gäller, att, det gäller riktlinjer för det, att antidepressiva är ju egentligen, skriver man egentligen bara ut för väldigt allvarliga i det här fallet då depressioner då, men när det gäller milda och måttliga depressioner är det psykoterapi som gäller. Så har vi missbrukande ungdomar framför oss, så kan vi nästan då så att säga tänka tanken, ja det beror på dålig mående bakåt. Och de studier som jag har gjort kan vi tydligt se då att intervjuar man då missbrukande ungdomar, så kan man ju liksom så här gå tillbaka och se, ja men de börjar må dåligt och är 7-8 års åldern, sömnstörningar, konstiga fantasier, jobbigt med relationer och sånt där som kan kodas in i ångestkategori eller början till depressionsutvecklingen och sånt där. Eller de här klassiska utåtagerande beteendena, va. Det ser man väldigt tidigt och det är långt innan de börjar pröva några substanser. Det är riskfaktorer, va? Det är riskfaktorer för missbruksutveckling. Så en viktig insikt är att ungdomar med tidiga missbruksproblem som kommer till era verksamheter där man kan belägga att de har börjat väldigt tidigt och har liksom utvecklat ett missbruksbeteende i tidiga tonår, de är en högriskgrupp. Alla av dem. För de har liksom kvalificerat sig med, de som sätter igång tidigt med missbruk som ungdomar, de har en mängd riskfaktorer med sig. Och de har nästan alltid psykiatriska problem som föregår missbruksutvecklingen. Och som ni ser då siffran upp till 90%. Och jag ska föra bevis senare just den siffran. Så nästan alla av våra kliniska grupper, eller våra kliniska grupper, så är det liksom, då har ni bara fel en gång av 10 om ni ser att alla har psykiatriska problem. På ren chans, va. Så ser det ut. Och då får ni gå och tänka på era verksamheter. Ja, jobbar ni med de här riskgrupperna, de här högriskgrupperna som har tidiga missbruksproblem, ja då är det så här. Det är liksom ingenting att be för. Sen är det bara frågan, upptäcker vi det, gör vi någonting åt det, kan vi se det, hanterar vi det rätt? Det är en annan fråga, men så här ser det ut i alla fall rent kliniskt. Och när det gäller vuxna då, så vet vi att det är inte lika illa. Hos vuxna kan man bara hitta ungefär 50% samsjuklighet. Så någonting har hänt. Och det är naturligtvis så att det tillkommer vuxna missbrukare som inte har psykiatriska problem, som spär ut den här gruppen, som är livstidsmissbruk på grund av stress och annat, livshändelser och sånt där, som utvecklar missbruk senare i livet, men inte har en grundläggande psykiatrisk problematik. Så därför skiljer sig. Men de som är igång tidigt, de är högriskgrupp, punkt. Måste alltid hanteras som en högriskgrupp. Mycket riskfaktorer, få skyddsfaktorer, alltid. Allt är psyk med. Bra, va? Hur vet ni det här? Det är bara att gå hem och jobba. Klart. Det här är det dagens viktigaste bild. Den här bilden beskriver då olika tillstånd, psykiatriska tillstånd, andra tillstånd som är mer vanligt förekommande hos ungdomar med en tidig debut och omfattande användande av substanser. Alla de här tillstånden är mer vanligt förekommande än jämfört med allmän befolkningen. Alla har ju inte allting förstås, såklart. Men man har mer av de här sakerna. Och till exempel då begåvningshandikapp, där kan vi ta, det är en välkänd riskfaktor för missbruksutveckling. För den begåvning har man ju med sig, så att säga, tidigt ifrån. Så vi tar det som ett exempel här då, bara för att titta på det, hur det ser ut. Exempel på en riskfaktor, verbal begåvning då, i ett kliniskt material av ungdomar.
Och det här är en studie då, som gjort på Maria Ungdom i Stockholm. Där vi har tittat på 180 ungdomar. Där vi ser då, och här är då flickorna som vi har tittat på. Hur ser deras begåvning ut i en klinisk grupp? Och det här är då här borta har man hög begåvning och här borta har man väldigt låg begåvning och här har man normal begåvning. Så här ser det ut. Hur borde det se ut om det var normalfördelat? Om vi tar alla skolungarna i Malmö här så kommer vi få en sån här fin normalfördelningskurva över begåvning. Så här va. Och då inser vi att det fattas väldigt många högt verbalt begåvade flickor i det här kliniska materialet. Och vi har en stark överrepresentation här. De som är något under genomsnittet begåvade och en stark överrepresentation för den gruppen som är då klart under genomsnittet begåvade. Så här ser det ut. Pojkarna, exakt likadant. Så här ser det ut. Så här borde det ha sett ut om det har varit normalfördelat som det är i befolkningen. Väldigt få högt begåvade pojkar. Och framförallt här nere då en väldigt stark överrepresentation av de som är tydligt under genomsnittligt begåvade som uppenbarligen har problem när det gäller kognitiv förmåga. Det är ögonblick bara. De här siffrorna säger ingenting om deras kapacitet att lyckas. Det här är då ett snapshot. Va? Man gör ett begåvningstest. Då får man de här svaren. Begåvningstest beror på många saker. Hur mycket man har gått i skolan och sådana här saker. Men det säger ingenting om ens generella förmåga till begåvning. För vi pratar ju om den här genetiska ramen. Va? Utan frågan är hur mycket har de här barnen blivit stimulerade under sin uppväxt att utveckla sin kognitiva kapacitet som vi då menade har med begåvning att göra. Va? Det vet vi inte. Vi vet bara att så här svarar de när vi frågar dem den dagen. Och frågar de imorgon igen så får vi samma svar. Det vet vi också. Det är stabilt här över tid. Men frågan är, och då vet vi att en del av de här som ligger här nere, de har inte högre, deras genetiska ram tillåter inte bättre. Va? Medan många av de här också skulle säkert kunna vara här. Och någon säkert här också, någon maskrosunge. Va? Men de har faktiskt aldrig fått stimulansen att utveckla sina förmågor. Så när de får svara på det här testet, ja då är de här nere. Nu vill du fråga något? Ja, det var standard visk och vajs. Beroende på ålder. Förlåt? Ja, det är standard instrument för att mäta begåvning. Ja, det är inga konstigheter. Vad sa du? Är det frågor? Det är frågor. Och man, det är lite olika, ett antal olika deltest. Och en del går på tid och en del är ordförståelse och sånt där. Så det är lite olika. Ja. Jag tror jag rätt att det är åldern är 12-14 år. Nej, det är inte ålder utan det är standardpoäng så strunt i dem. Det här är strunt i poängen. Det här är bara att det här är hög begåvning och det här är låg begåvning. Vilken ålder är de då? De är 17 år i genomsnitt. Så de som har fallit ur skolan tidigt skulle man då kunna säga att barn sämre väl var begåvning. Ja, det vet vi inte. Det har inte nödvändigtvis med det att göra. De är inte säkert att de kan ju gå i skolan de här. Det vet vi inte. Ja, det vet vi, men det är inte kopplat till det. Skolgång har ju påverkat begåvningen eller resultatet av begåvningen för, eller resultatet på begåvningstestet ska jag säga eftersom att du ja. Om du har ett barn som har varit i skolan så mycket skulle det påverka det. Verbal begåvning ja. Ja, förmodligen. Det är klart, man kan ju vara i skolan och aldrig lära sig någonting också. Det finns ju många varianter där. Men vi vet att skolnärvaro och att vara i skolan naturligtvis slår igenom på ett begåvningstest som handlar om färdigheter, verbala färdigheter. Liksom, vad är huvudstaden i Litauen? Liksom. Ja, det kan man ju kanske kunna då om man har gått i skolan. Till exempel då, socialt arv där. Sociala arv. Vilken familj man kommer från, vilken uppväxt man har, om skolan sätts viktigt. Det har mycket med det här. Ja, det är inte så enkelt heller. Va? Det är inte bara liksom det sociala arvet. För återigen, va? Man föds med en genetisk ram. Den har att röra dig inom. Hur du utvecklas inom den ramen, det står bara i stjärnorna. Va? Det är faktiskt dina föräldrar och övriga omgivningen som påverkar det i stor utsträckning. En del barn föds ju. Jag menar, det är normalfördelat. Alltså en del människor har låg begåvning, punkt.
Och det går liksom inte att påverka mer än inom den genetiska ram man har. En del är Einstein, ja, han ligger ju här borta, men så är det va. Det är normalfördelad kapacitet i befolkningen. I våra kliniska grupper så är det skjutet neråt. Varför kan vi diskutera? Men låg begåvning är en riskfaktor för missbruksutveckling bland annat. Men det finns mer att fundera över. För det visar sig också då att låg begåvning i barndomen är förknippad med psykiatriska diagnoser. Såsom schizofreni, depression och ångest som vuxna. Så inte nog med att det är en riskfaktor för att utveckla missbruk. Det är dessutom en riskfaktor för att utveckla psykiatriska sjukdomar. Vilket härmed bevisas. I den här studien då, som är gjord på 1000 barn i Nya Zeeland som man har följt från födseln till i det här fallet då är de 32 år gamla när man följer upp dem och testar hur psykiskt sjuka de är. Så kan man se då att de har testats tre gånger med begåvning som barn. Tre begåvningstest. Eller tre olika tillfällen. Så det här är genomsnittet i de världarna. Så följer man dem då till 32 års ålder och så ser man hur många har då andel som har två eller flera psykiatriska diagnoser vid 32 års ålder. Och de personer som har då under 85 i IQ-poäng, vilket är då under genomsnittlig begåvning. Bland dem, i den gruppen, så är det då 22% som har då två eller fler psykiatriska diagnoser. Som en funktion av ökad begåvning, här borta, här är man övergenomsnittligt begåvad. Som en funktion av begåvning så sjunker då andelen som har psykiatriska problem eller tillstånd till 8%. De som är klart övergenomsnittligt begåvade. Detta när man har kontrollerat för alla intressanta sociala faktorer som socioekonomisk status hos föräldrarna, hur mycket man har gått i skolan, betyg och sånt där som vi vet kan påverka sånt här. Så det, när detta är kontrollerat så hittar man i alla fall det här sambandet. Så inte nog med att låg begåvning ger risk för missbruk, ger också risk för substansutveckling. Eller förlåt, psykiatriska problem i vuxenåren. Så det är mer komplext än så. Det hänger alltså ihop där på något sätt. Va? Vi tittar här igen. Vi kan ta ett till exempel. Vi kan ta schizofreni. Oj. Det här är också från en studie på Maria Ungdom. Som har gjort. Vi kan strunta i så här massor med ungdomar som vi har följt i register. Som har varit på Maria Ungdom när de var upp till 18 år på den tiden. Och tittat i register. Hur många har utvecklat. Har man någon gång vårats inliggande med schizofrenidiagnos som huvuddiagnos? Det är frågan. Och jag har tittat då i tre olika grupper. Dels en grupp som hade missbruksproblem när de kom till Maria Ungdom första gången. Som hade antingen diagnoser eller som var tydligt liksom inne i den missbruksloopen. En grupp som inte hade några problem, missbruksproblem egentligen, men de hade dykt upp där för att de kanske hade på fylla någon gång, enstaka gång, eller hade bara testat eller sånt där, men hamnat i garnet och kommit in. Va? Och sen en kontrollgrupp som är då dragen ur allmänbefolkningen, som är en jämförelsegrupp. Hur många av de här har då vårdats för schizofrenidiagnos i vuxna år? Långt efter att de lämnade Maria Ungdom. Många, många år, ibland 20-30 år senare. Ja, om vi tittar på männen så ser vi att 6% av de som hade tidigare missbruksproblem har vårdats inneliggande med schizofrenidiagnoser. I vad man kan förvänta sig i befolkningen är ungefär 1%. Så de här siffran där och där stämmer ganska väl. Va? Hos kvinnorna är det ännu flera. Så på missbruk och schizofreni? Nej. De hade missbruksproblem innan de utvecklade schizofreni eller psykosproblemen. Det vet vi. För hade de haft psykosproblem när de kom till Maria och de hade blivit välskickade till psykiatrin. Det är någonting som har skrivit på innan från ett äktat. Ja, åtminstone det problemet kan jag förelägga tidigare. Alltså,
alltså det man kallar soft science och allt det där. Alltså, men det, den första psykosepisoden dök upp senare än de var på Maria Ungdomar i alla fall. Så den kan vara drogrelaterad? I teorin, ja. Det går inte att utesluta. Men det är inte, alltså de flesta missbruksproblem kommer som en konsekvens av dålig mående, tvärtom, som vi sa tidigare. Ja, de flesta, inte alla. Jaha, så här ser vi då. Det hänger ihop, va? De med tidiga missbruksproblem tenderar att utveckla mycket, mycket mer psykossjukdomar än i normalbefolkningen. Och de som faktiskt inte heller då direkt hade några missbruksproblem den dagen de dök upp på Maria Ungdomar i alla fall. Så här, det hänger alltså ihop på något konstigt sätt där. Så hur ser det ut i kliniskt material med då psykiatriska tillstånd? Samsjuklighet, så att säga. Här har vi då tittat på 180 ungdomarna igen då, på Maria Ungdom, som vi har inkluderat i en studie som var slumpmässigt utplockad ur flödet på Maria Ungdom. Och där vi gjorde då fullständig psykiatrisk diagnostik på dem för att se hur ser de här kliniskt ut nu då, när de väl dyker upp här på det här stället. Och det vi kan se här då, någon gång under livet, så hur många har då en psykiatrisk diagnos inklusive då missbruksdiagnoser någon gång i livet? Och då svaret på den frågan är 92% för flickorna, 85% för pojkarna. Om vi bara tittar på de rena psykdiagnoserna och tar bort missbruksdiagnoserna, så sjunker det knappt, va? 90%. Därför, nu förstår ni varför 90% kommer ifrån. 82% bland pojkarna. Så upp till 90% av de här kliniska grupperna som kommer för missbruksproblem, mer eller mindre i alla fall, har då någon gång i livet uppfyllt kriterierna för en psykiatrisk tillstånd. 60% har någon gång i livet uppfyllt kriterierna för missbruk eller beroende. Så det är färre än någon som har psykiatriska problem, trots att det är en missbruksklinik där. Så här ser det då ut pågående. Så när de kommer till kliniken och vi testar dem, så är det 2/3 som har pågående psykiatriska problem som går att diagnostisera. Ungefär 40% som har pågående missbruksproblem. Så återigen är det ju det är fler som har psykiatriska problem än missbruksproblem som kommer, så att säga. Så ser det ut kliniskt, och det gäller ju de här, det här är ju breda, här kan man ju komma in från engångsfylla till liksom, ja, värsta eländet, va. Det är lågtröskel akut, så här kan vem som helst komma in egentligen. Så det är en salig blandning, allt från unga från Östermalm till södra förorterna, va. Och de topp 5 diagnoserna då som vi hittade när vi gjorde den här undersökningen, det var de här. Depression är då vanligt. 64% av flickorna och 40% av pojkarna uppfyller då någon gång i livet de diagnostiska kriterierna för depression. Uppförandestörning, alltså normbrytande beteende, så är det då motsvarande fast omvänt. Fobier är väldigt vanligt, framförallt för flickorna. Och den vanligaste fobin är social fobi, va? De skulle aldrig göra det jag gör nu, stå och prata framför folk. Ätstörningar är vanligt, också bland flickorna. Paniksyndrom, alltså ångestrelaterat, då är också vanligt bland flickorna framförallt. Undrar ni naturligtvis vad ADHD kommer in här, för ögonblick. Det mätte vi inte, därför att då måste man ju ha en mycket, det måste krävas en egen utredning ett antal veckor, va? Och det hade vi inte råd med, helt enkelt. Så därför, men om man nu ska gissa, så hade väl ADHD hamnat här någonstans då, 3, 4, 5 i frekvens, eller kan man väl tänka sig. Du vill fråga först. Ja, om vi då tar en sån här kontrollgrupp utanför det här. Normalgrupp av ungdomar. Bra fråga, den studien är inte gjord. Det skulle inte vara så här högt i alla fall, det kan jag lova det. För det här är alltså tunga kliniska tillstånd. Det är liksom inga så här, jag mår lite dåligt. Utan det här är då tydligt
tillstånd som tydligt påverkar den psykosociala funktionen och levnadsfunktionen så att säga hos ungdomarna på olika sätt. Du svarade på frågan, för det, i rubriken där står det psykiatriska problem, och det är bara diagnostiserade. Det är diagnoser, det här är då psykiatriska diagnoser som så att säga vi sätter på dem. De, det är inte nödvändigtvis att, att de får det av kliniken, det är ju forskningsprojekt. Så finns det en David, en psykiater och överläkare uppe i Stockholm, han skriver böcker. Vad är det? Ja, Eberhardt. Ja, just det. Han sa det här, akutrummen på psykiatriska kliniker, de belammar för flickor som är deprimerade för att de pojkvänner har gjort slut. Ja. Men det faller alltså inte under. Ja, en del kanske, men de får man väl hoppas åker till BUP då. Ja, alltså, Maria Ungdom är ju så specifik. Det av enda stockholmare vet jag att dit åker man om ungen knarkar liksom, eller super. Då åker man till Maria Ungdom. Har de andra problem åker man till BUP liksom. Och det finns ju bara ett ställe att åka till. BUP finns det ju massor med lokala mottagningar i hela Stockholms län. Så det är ju lättare att ta sig dit än åka in till det här stället på Kungsholmen då. Så att man får, det finns väl någon slags sortering ändå i sig. Men det visst säkert några. Ja, då går vi vidare. P-faktor. Nu har vi kommit till den intressanta punkten här. Nu ska vi försöka sammanfatta det här med samsjuklighet, det vi kallar samsjuklighet. Vad är det egentligen? Begåvade forskare har då börjat fundera över resonemanget som går så här. Hur kommer det sig att, låt säga nu att du där då till exempel har en depression. Hur kommer det sig att sannolikheten att du utvecklar ett missbruk också, alltså får en till diagnos, är mycket, mycket, mycket högre än att jag utvecklar en depression som inte har det tidigare så att säga. Varför kommer det sig liksom att det tenderar att aggregeras och särskilt vissa individer, massor med problem. Det blir inte en diagnos, det blir fler. Det kan bli tre, det kan bli fyra, det blir fem. Rekordet i den här studien var 7 diagnoser på en tjej. Och tjejerna hade 3 diagnoser i genomsnitt och pojkarna 2 i den här studien som vi gjorde. Hur kommer det sig att det tenderas att aggregeras massa elände hos enskilda individer? När sannolikheten att någon av oss drabbas är betydligt mycket lägre än att de får en diagnos till. De här ungarna. Hur kommer det sig? För att om varje psykiatriskt tillstånd, missbruk och så vidare vore helt separata tillstånd som inte hade med varandra att göra, så borde ju sannolikheten vara lika för alla att utveckla, låt säga, depression. Och har man väl utvecklat depression, om du nu har gjort det till exempel, så ska ju inte din risk att utveckla ett missbruk vara högre än min risk. Eftersom, om, i alla fall inte om det är ett separat tillstånd där man har ingenting med varandra att göra. Men då vet vi, så är det ju inte, va? Och då är frågan, hur mycket har de här tillstånden med varandra att göra? Och då har man börjat fundera på, är det så att vi inte ska betrakta det vi kallar samsjuklighet mellan olika psykiatriska tillstånd och missbruk? Vad är det egentligen? Det är kanske bara olika uttryck för en mer grundläggande underliggande faktor som kan kallas P-faktorn, psykopatologifaktorn. Inom begåvningsforskning, när man tittar på intelligens, så har man ju det man kallar G-faktor som en slags generell beskrivning av intelligens, som en slags kognitiv förmåga att ta sig fram i livet. Här tänker jag som är likadant, att det finns en P-faktor som handlar om hur mycket så att säga psykopatologi har jag med mig. Sen hur det här utvecklas kan se olika ut, och då kommer vi återigen in på riskskyddsfaktorer. Varför blir vissa missbrukare? Varför utvecklar vissa schizofreni? Varför utvecklar vissa depression i olika ordningar och om vartannat, eller bara en sak medan andra får 3? Ja, det vet vi inte. Men det är mycket rimligare att tro sig att den här fina bilden som jag visade förut med snygga runda cirklar, olika tillstånd som till synes inte har någonting med varandra att göra, det stämmer inte. De har väldigt mycket med varandra att göra,
Och det kanske är så till och med att det faktiskt väldigt mycket handlar om att det är en grundläggande psykopatologifaktor med sårbarheter för olika tillstånd, risk- och skyddsfaktorer, miljö, gener, hur det utvecklas, epigenetik och allt det där som kan förstås utifrån att man har en mera grundläggande psykopatologi, alltså bestämning i botten. Vi vet till exempel att bipolär störning och schizofreni genetiskt överlappar varandra med minst 25%. Så även om det står i våra diagnostiska manualer att det är två separata tillstånd, så är inte det i verkligheten. De tar sig lite olika kliniska uttryck. Men till viss del är de samma psykiatriska tillstånd. Genetiskt sett så delar de minst 25% med varandra. Så det är inte liksom... Och då, ja, hur mycket ångest, depression delar också väldigt mycket med varandra genetiskt sett och så vidare och så vidare. Så det är en slags stor kaka det här, mishmash, som vi kallar samsjuklighet. Det är förmodligen inte så enkelt att det bara är liksom separata tillstånd, utan det hänger ihop på olika sätt. Och det är olika saker ger riskfaktorer för varandra och så utvecklas det. Så måste vi nog förstå det här. Allt annat blir nog väldigt svårt. Då ska vi avslutningsvis prata om behandling. För vi ska ju försöka göra någonting åt det här också i tanken. Eller hur? Ja. Vi måste ju bli lite bättre än vi är idag då. Ja, hur ska vi tänka då? Ja, en första grundläggande aspekt som vi måste fundera över, det är att hur ska vi hantera det här med risk- och skyddsfaktorer? Om ni tycker att det är viktigt och liksom relevant för hur vi ska tänka och för våra insatser, så måste vi till att börja med acceptera att det finns risk- och skyddsfaktorer på samhällsnivå, på gruppnivå, familjenivå och individnivå. Och att de här faktorerna samverkar komplext med varandra för att skapa liksom utvecklingsvägar. Och ni har ju hört från olika föreläsare liksom allt från biologiska riskfaktorer till samhälleliga riskfaktorer. Och alla har betydelse, samverkan med individen. Jag har gett er en slags förståelse för hur risk- och skyddsfaktorer interagerar med individen och omgivningen för att skapa utvecklingsvägar. Så det måste vi liksom acceptera att det så det ser ut, komplext som bara attan. Va? Vi vet också att, som jag har visat här, många risk- och skyddsfaktorer är gemensamma för utveckling av brottslighet, missbruk, psykisk ohälsa och så vidare. Det är inga separata riskfaktorer för att utveckla ADHD jämfört med att utveckla kokainmissbruk. Det är samma risk- och skyddsfaktorer som driver fram beteendena eller får dem att inte komma. Va? Ja. Vad sa du? ADHD. Ja. Jo, det är ju liksom en riskdisposition som allting annat. Det är ju så att man får ju inte ADHD av Gud liksom. Och sen så händer det och sen så går det inte någonting åt det. Sen är det kanske svårt att förhindra att utvecklas, men man kan ju förloppet kan man ju definitivt med insatser, tidiga insatser förändra. Inte minst då det genetiska uttrycket. Vi vet också att ingen riskfaktor, men det är ju så här, alla av oss har ju särskilda favorithypoteser om varför människor beter sig som de gör. Eller hur? Till exempel gäller missbruk. Pelle missbrukar, säger du, för sociala faktorer, eller hur? Ja, precis. Jättebra. Sociala faktorer är jätteviktiga. Du här framme som jobbar med ADHD unga, du vet ju mycket väl att det är ADHD det beror på. Det är därför de börjar missbruka. Det är ju givet. Jag som är psykolog säger nej. Det är ju interaktioner med deras primära vårdnadshavare som har relevans. Allt annat är bara skräp. Massa tönterier. Tyvärr har vi ju sant allihopa, va? Eller rätt allihopa. Och vi har också fel. För att ingen enskild riskfaktor, oavsett om den är social, biologisk eller mellanmänsklig, är tillräcklig eller ens nödvändig för att förklara varför människor går utvecklingsvägar.
Riskfaktorer respektive skyddsfaktorer är bara små pusselbitar. Och för att det ska bli ett större pussel som drar iväg till vänster eller höger, så måste det finnas ett antal av pusselbitarna. Det räcker inte med en. Och det finns inte en förklaring. Utan det är just komplexiteten och i samverkan med varandra och mängden med riskfaktorer som avgör om det blir vänster eller höger i någon annan riktning. Och mängden av skyddsfaktorer. Så det, mängden är viktig. Inte exakt vilka faktorer det är. Men mängden är viktig. Och det är rätt logiskt, va? Om vi nu tänker på det här med epigenetik. Va? Att utsätts vi för väldigt, så att säga, mycket... Det som vi genetiskt har med oss sårbarheter. Och så utsätts vi för massa elände. Va? Dålig fostran, inga möjligheter, bestraffning och allt det där. Va? Så kolas det in det epigenetiskt. Va? Det är bara massor med riskfaktorer som lagras upp. Va? Och då driver det iväg. Kom ihåg, allt som jag utsätts för kommer att kodas in genetiskt. Det har jag gjort för er. Det är därför ni sitter här idag. Det blir en positiv spiral för er. Men slutsatsen är ju, om ni ska vara seriösa med det här och liksom hjälpa till på riktigt, så måste våra interventioner vara liksom på samma komplexa nivå som problemen kommer ifrån. Det går liksom inte att säga att ja, du är missbrukare och knarkar och kriminell och dina föräldrar har inte träffat dig på 5 år. Du får gå i psykoterapi en gång timme i veckan. Men det kommer inte att funka, va? För det är inte en tillräcklig insats för att hjälpa den här personen, givet den komplexa då bakgrund som man har haft med sig. Nu besvarar vi den här vackra frågan som vi redan har besvarat på ett sätt. Nu ska jag föra den i bevis också, empiriskt. Är svensk missbruksvård för ungdomar effektiv? Frågetecken. Och med effektiv då får man väl tänka sig då utfallsmåttet där. Har ungarna slutat knarka när de har fått eller supit eller tagit substanser när de har fått vård i någon mening? Svaret är ja. Och det kommer från samma studie som vi har pratat om tidigare från Maria Ungdom. De här ungdomarna har vi följt upp då 5 år senare efter att de var med i vår initiala studie. Resultatet är följande. Uppföljningen av 180 ungdomar på Maria Ungdom i Stockholm vid femårsuppföljningen var en faktor som bäst predicerade fortsatta missbruksproblem att man fått behandling på Maria Ungdom. Ja, det låter ju rätt hemskt, eller hur? Behandlingen gör att de börjar supa ännu mera. Men så illa är det faktiskt inte. Men man kan ju tro det. Men det finns en förklaring till det här. Alla ungdomar fick ju inte vård. Utan det kommer liksom x antal tusen. Det är bara 20% av dem som får psykoterapi. De andra skickas bara hem igen till den lokala socialtjänsten. Men för ungefär 20% så tar man in dem och ger dem psykoterapi då. Och de man plockar ut är såklart de värsta fallen med dubbeldiagnoser och de här, va. Men de som man plockar ut för behandling, de misslyckas man med i stor utsträckning. Annars skulle man inte få det här sambandet. För man ger behandling till de som har tydliga missbruksproblem, mycket problem. Och när vi följer upp 5 år senare så ser vi att det som predicerar att man super 5 år senare, det är att man har faktiskt fått behandling, va. Så man misslyckas med dem man tar in i behandling. Hur går de andra? Man gör ju rätt bedömning. Man plockar in rätt ungar. De som är värst, mest problem satsar man på. Absolut helt rätt, va. Men man misslyckas i stor utsträckning. Ja, om man hade lyckats med dem hade vi inte sett det här sambandet. Statistiska sambandet. Så man har i stor utsträckning misslyckats med den grupp man har försökt hjälpa. Och det här är ändå liksom bland de absolut mest erfarna terapeuter vi har i landet som jobbar med ungdomar många, många år, många av dem. Och de är jätteduktiga. Jag känner ju de flesta av dem. Det är jättebra personer som verkligen gör allt vad de kan för att hjälpa dem. Så det är inte det handlar om. Men det är så svåra problem, va? Så att den psykoterapi och eventuella andra åtgärder som sker på hemmaplan inom socialtjänsten räcker inte för att få dem missbruksfria då 5 år senare i alla fall. Det är kontentan av den här studien. Så vi måste bli ännu bättre helt enkelt. Ja. Du pekar in på det här
förmåga och begåvning, så har de här ungdomarna då förmåga att ta emot sig en terapeutisk behandling? Det är ju en jättebra fråga. Det är en del ungdomar, jag menar som är terapi, va? Eller om man har en låg verbal begåvning, ordentligt låg, då har man ju väldigt svårt att förstå abstrakta begrepp. Det är ju en av de konkreta konsekvenserna av att inte, eller att ha låg verbal begåvning, det är att man förstår inte så här, om ni pratar om det är farligt att missbruka eller farligt att dricka. Farligt, vad är det för något? Ett abstrakt begrepp. Det finns väl ingenting som, det finns ju ingen definition av farlig som liksom alla kan förstå, det som är konkret. Utan det måste ju fylla, men om vi bara säger det så här, det är farligt att knarka, du får inte knarka Pelle, det är farligt. Ja, jag kan ju författa det att liksom det är fel på något sätt, dumt. Men för den som har en låg verbal begåvning så blir det ett tomt ord. Går liksom, kan inte fylla med något innehåll, va? Vare sig emotionellt eller kognitivt. För det betyder ingenting. För den förmågan har man inte att reflektera på över abstrakta saker. Utan man kan bara förstå konkreta saker. Ofta som går att ta på eller som är direkt relaterade till personliga erfarenheter som man har. Det är en konsekvens av begåvning. Och om man då i terapin inte jobbar på den funktionsnivå, så jag kommer att visa en bild på det också. Jobbar man inte på den nivån där ungen är, så kommer naturligtvis att terapin inte fungera. Det är ju givet. Såklart. Så det är jätteviktigt att anpassa interventionen, oavsett vad det nu är, det behöver inte vara psykoterapi, till den nivån där ungen är och fungerar. Ja. De här diagnoserna som insätter på de här, berättar ni dem för dem också? I den här studien så fick de feedback på, vi pratade om vilka problem de hade, vi satt inte, du får den, men vi pratade om att de har problem inom vissa områden, pratade vi om. Men det här var ju studier som, ja. Tror du inte att det kan göra något med dem också, så att de fortsätter att hamna i någon form av hopplöshet? Bra fråga. Vad de får veta, det är att de är sjuka på det. Ja, fast nu talar inte vi om att du är körd. Du kan, det är liksom kört för dig, för du har så massa riskfaktorer. Det var inte så vi uttryckte det. Naturligtvis kopplar vi tillbaka och pratar om att i allmänhet vilka problem vi hade upptäckt. Inte så att du är deprimerad, du är det, utan man pratar ju om symptomen. Du verkar ha svårt att sova. Hur går det och sådana här saker? Du verkar ha lite, vara energifattig, bla bla bla. Alltså på den nivån, man beskriver beteenden hos dem istället för att sätta diagnoser på dem. För diagnoserna, kan jag hålla med, de kan ju vara stigmatiserande i sig. Men så lämnar man ju aldrig feedback till en, som det är en ung eller vuxen människa. När man återkopplar testresultat, det gör man ju aldrig. För det är ju helt fel, va? Det är ju absolut. Så det tror jag inte är en stor faktor i alla fall. Hopplösheten. Det kan vi ta, det är en intressant diskussion, men det hinner vi tyvärr inte med nu. Frågan är, hur ska vi ta det här vidare då? Om vi nu inte ska fortsätta att misslyckas, utan faktiskt börja lyckas lite mer. Hur ska vi tänka då? Ja, det finns några sådana här generella principer man kan prata om ändå. En är väl då att insatser och interventioner snedstreck vård ska inriktas på att få bort riskfaktorer, eller åtminstone minska betydelsen av dem. Och stärka då skyddsmekanismerna, skyddsfaktorerna hos ungarna. Det är det som behandling ska fokusera på. Är hopplöshet en riskfaktor kanske hos en person? Ja, men då måste man jobba med den. Inte bara konstatera att det finns hopplöshet. Hur skapar man då hopp? Om man nu tycker att just den här riskfaktorn eller hopplöshet är en riskfaktor. Det kan det mycket väl vara hos vissa personer, såklart. Jag menade att få en sån diagnos kan ge. Ja, men nu fick de inte hopplöshetsdiagnosen av oss då. Men om de upplever hopplösheten, skitsamma var den kommer ifrån, så är det en riskfaktor, allt som oftast. Vilket är en direkt signallampa till för en intervention. För det är det man ska göra. Jobba med riskfaktorerna och stärka skyddsmekanismerna. Och för att kunna hjälpa de här komplexa grupperna som är tidiga missbrukare, så måste det ske med en fullständig mobilisering av de resurser som finns lokalt i det samhället där de bor. Förlåt? Till exempel, det är naturligtvis en dimension, definitivt. Precis som alla, och då pratar vi, jag menar, utan att liksom rangordna vad som är bättre och sämre.
alla samhällsresurser behövs för att lyckas. För vi vet att det går åt skogen för de allra flesta. Jag kan visa mer siffror. Vänta. Men ska vi börja lyckas så måste vi tänka så där. Det är enda sättet och enda chansen. Nu har ni ju förstått mekanismerna. Ni vet samsjukligheten. Ja, det är liksom så ser det ut. Vi måste bli bättre helt enkelt. Och det ska ske så tidigt som möjligt, apropå det här med epigenetik och att inte koda in eländet i generna också. Va? Det kan hoppa över. Och det här var lite grann som du pratade om tidigare. Konsekvenser för interventioner då. Om vi nu jobbar, tänker här med riskskyddsfaktorer, förmågor, oförmågor hos personer. Så alla former av intentioner måste justeras till den funktionsnivå som individen har. Och om man underlåter sig till det så kommer man att misslyckas. Det är garanterat, jag lovar. Ni får en årslön av mig om ni lyckas fast ni gör sådär. Man måste alltså se till att hitta rätt nivå med sina insatser. Där det biter så att säga. Där man får med sig människan i fråga. Och det är enda sättet att undvika behandlingssammanbrott och misslyckanden. Misslyckanden, vad gör behandlingsmisslyckanden? Ökar på hopplösheten såklart. Vilket i sig blir en riskfaktor så snart. Kumulativt över tid. 5 behandlingsmisslyckanden. Hur sugen är man då på det sjätte? Det vill säga, vi måste sluta misslyckas. För att annars så får vi hopplöshet. Vi får, jag är inte värd någonting. Det går inte, jag klarar inte av det. Bla bla bla. Tyvärr är ju missbruksvården full av misslyckanden. Ja, ja. Yes, I know. Men det är ingen ursäkt. Vi måste börja misslyckas mindre. Ja. Jag tror att det där misslyckandet, alltså om ungdomen själv kommer in och säger till på socialförvaltningen att jag skulle vilja typ till Maria och få en behandling där. Mm. Och socialsekreteraren eller socialförvaltningen säger nipp, du får inte. Och föräldrarna sen går in och betalar den där behandlingen. Mm. Och det blir en bra behandling. Mm. För då är ju alltså barnet eller ungdomen här är ju då motiverad till att få behandling. Mm. Själva motivationen till en viss behandling kan alltså blir det samma alltså även om man misslyckas där blir det samma sår i misslyckandet. Nej, inte den beskrivningen som du gav nu. Den är väl jättebra om det inträffar. Finns det motiverade unga som har en viss behandling? Ni tänker inte göra någonting åt det, men det blir till ändå. Och ungen mår bra av det. Fine. Jättebra. Det är inget problem. Det är inget misslyckande. Det är väl, outcome är ju bra. Liksom. Ungen fick den hjälpen och har motiverad för just den hjälpen. Jättebra. Inga problem. Jag ska avsluta med några bilder till här. Där kan vi hoppa över lite snabbt. Vi ska prata lite grann om riktlinjerna också. För det finns ju nu då för första gången nya riktlinjer, eller det finns riktlinjer för hur man ska hjälpa ungdomar med missbruksproblem för första gången. Där jag med flera då, inte minst här från Skåne och Thomas Lundqvist, har gått igenom då den vetenskapliga litteraturen för att titta på vilka metoder kan tänkas fungera för ungdomar med missbruksproblem då. Förutsättningarna kan vi hoppa över. Vi kan prata om det, hoppa rakt in på riktlinjerna. Och jag har förstått att ni kanske har fått lite kunskap om de här. Men här är då det finns ju då olika rader som man säger då. Här är då åtgärden, alltså tillståndet då, användning, missbruk eller beroende av alkohol eller narkotika hos ungdomar under 18 år. För den gruppen, vilket är de här ungdomarna då, så kan korta interventioner, framförallt då MI och det som kallas MET, fungera. MET är ju en variant av MI som är en tilläggsgrej också som vi inte går in på nu. Men det kan fungera och då får vi tänka oss att det där är för korta interventioner. Det kan vi ju inte gärna tänka oss att det skulle funka på den här gruppen vi har pratat om idag. Utan det får ju vara för andra ungdomar med mindre riskfaktorer såklart. Och inte är så långt gångna sina substansanvändande.
Och du har fått en rekommendation 3 som går, och rekommendationen går från 10 sämst, 1 är det högsta vetenskapliga stödet då, eller rekommendationen, prioriteringen, och här får du då en 3. Så korta insatser fungerar för ungdomar, men naturligtvis ska användas med sans, för det kommer ju inte att hjälpa den här gruppen som vi pratar med och pratat om idag. Här finns det också en variant som fungerar där man blandar MI och KBT på lite olika sätt. Det kan man också göra, finns det ett bra vetenskapligt stöd för att göra. Det finns särskilda program som från USA då, som har studerats ganska mycket, där man har tittat på med goda utfall och framförallt på cannabisanvändande ungdomar. Har också fått bli rekommenderad till en 3, det vill säga en ganska hög rangordning. Sen har vi då familjeterapi, vilket är ju en insats som sätts in många gånger för missbrukande och andra problem som ungdomar har. Och här då finns det då 3 familjeterapiformer som rekommenderas för det, utifrån det vetenskapliga stödet. Och det är då Brief Strategic Family Treatment, BSFT, eller funktionell familjeterapi, FFT, eller multidimensionell familjeterapi, MDFT. Det är det som det finns studier på. I Sverige har vi ju mer än en klassisk funktionell, eller vad säger jag, systemisk familjeterapi som inte är utvärderad egentligen. Vi vet inte hur bra eller dålig den är egentligen. Det som är grejen med de här familjeterapiformerna som skiljer från den klassiska svenska familjeterapin, om man säger så, det är att de är manualiserade och att de är hårt fokuserade på riskfaktorer. Att jobba med riskfaktorerna. Man använder systemet för att jobba med riskfaktorerna. Så fokus är på riskfaktorerna snarare än på systemet. Systemet är ett verktyg. Så de här är det som rekommenderas, för det finns det finns forskning på. Och när vi har varit runt om i landet så är det här vi säger till socialtjänsten och landstingen. Ska ni jobba med familjeterapi, se till att använda de här metoderna, för de finns det stöd för. Det ni gör idag är oklart om det hjälper. Man kan också använda MST för missbruksbehandling, men det har ett svagare vetenskapligt stöd. Det fungerar bättre på antisociala och under antisociala bitarna. Man kan också använda HAP, men det finns inget vetenskapligt stöd för det. För det är aldrig utvärderat. Men det används mycket i landet och det finns en konsensus bland behandlare och någon som använder att det är ett funktionellt och bra program. Men det finns inget vetenskapligt stöd. Men det har ändå bedömts som att det kan användas. De andra bör användas. Så det är ett svagare stöd för HAP då. Ja, det är egentligen de saker jag tänker säga. Det finns ett tack där också. Så tack för mig och lycka till i framtiden.